Jätteroligt att vara här och eh, ni ser ju då rubriken för min lilla presentation och jag byter genast till den här. Jag kommer då inte förklara alla de här orden, tekniska orden, om ni hade förväntat er det, utan jag är mer intresserad av att förstå människan bakom. Vad händer med människor i det digitaliserade samhället? Hur förändras våra beteenden? Och det är ju som man ofta glömmer, skulle jag säga. Delvis för att de, som håller på att utveckla teknik, kanske kommer mer från ingenjörsperspektiv, inte från humaniora och samhällsvetenskaper. Så mitt fokus är just att förstå människan i den digitala fundamentala eh, världen. Och jag är då antropolog. Eh, och eh, Som ni hörde Björn presentera, och vad är då det? Eh, några av er kanske vet vad det är. Man kanske tänker sig någon som reser till exotiska kulturer och lever med andra människor för att förstå hur de lever. Och Det är exakt det jag gör också. Fast jag gör det då här hemma i Sverige främst. Så att jag spenderar jättemycket tid med människor för att förstå hur de beter sig. Så att jag är alltså mindre intresserad av vad människor säger att de gör. Och idag är det ju så att i och med att vi använder väldigt mycket digital teknik, så kan vi ju också mäta väldigt mycket hur folk beter sig, men jag är då lite mer intresserad av de sociala aspekterna av människor, det vill säga hur vi påverkas av varandra, vem påverkar vem, och vem lyssnar vi till? Sådana saker tycker jag är väldigt viktigt att inte glömma bort. Och Det finns ju väldigt, väldigt många anledningar till det här, varför vi inte kan förlita oss på vad människor säger. Och det hade jag kunnat prata om i flera timmar, men jag ska inte göra det. Jag tog bara ett exempel här från mina studier. När man till exempel är med människor och försöker förstå deras mediekonsumtion, så är det så att nästan alla, oavsett ålder eller bakgrund, säger att oh, men jag tittar på nyheter, dokumentärer och möjligtvis en brittisk kriminalserie. Och Sen när vi där och studerar de här människorna, och vi är ju det ganska lång tid, så visar det sig att vissa av de här som säger så, tittar ju faktiskt aldrig på nyheter, men däremot tittar de väldigt mycket på dokusåpor. Det är ett, ett exempel, det här med hur ställs frågan och vad svarar man? Hur vill man framhålla sig själv när någon ställer frågor? Väldigt mycket av det som människor gör är ju väldigt svårt att komma nära, just för att vi förlitar oss så väldigt mycket på vad människor säger, snarare än att vi studerar vad de gör. Så det som jag håller på med handlar väldigt mycket om det här, oavsett egentligen vilken typ av område, och jag är väldigt intresserad av konsumtionskultur, och där ingår ju just mediekonsumtion. Jag har gjort lite TV också, som finns på Utbildningsradion, som heter Prylberget, som handlar väldigt mycket om våra hållbara beteenden i en ett mer modern, modernt samhälle. Men ett av mina stora fokusområden har ju varit att studera unga och mediekonsumtion. Och det har jag gjort i över 20 års tid. Just för att jag är intresserad av att se hur människor förändras av digital teknik. Inte kanske så mycket vad de gör. Men trots detta så brukar jag få lite sådana här trevliga små meddelanden från mina barn. Så att jag menar, även fast man har ägnat jätte, jättelänge och ägnat väldigt, väldigt mycket tid åt att försöka förstå, så kan man faktiskt inte göra det. Så att mitt medskick just till er, är att man kommer inte att förstå olika generationer. De lever en helt annan tillvaro, de lever en helt annan kontext. Men vi kan däremot komma mycket närmare förståelse, ju mer vi också använder tekniken. Och det som jag kanske huvudsakligen har gjort, är att jag har studerat den första digitala generationen och vilka är då det? Jag tror att många av er känner igen de här olika generationerna. Eh, och den digitala generationen, som har intresserat mig, är ju de som är födda någon gång i början på 90-talet, och fram till kanske 25, 2010, någonstans där, och det är de som man kallar den första digitala generationen. De har inget förhållande till en samtid, där inte internet inte har varit en självklar del av deras liv, och det är ju ganska intressant, för det betyder att man inte kan heller tänka sig en tillvaro för internet eller digital teknologi, och det gör ju att de tänker och ser väldigt annorlunda på saker och ting. Men när man pratar om generationer, jag kan också tycka att man ska vara lite försiktig när man gör det, för det är ganska stora grupper det handlar om, det kan handla om 20 års perspektiv. Uh, och då tycker jag att den här bilden belyser ganska bra varför man kanske ska vara lite försiktig när man pratar om generationer. För alla generationer är definitivt inte samma och beter sig inte på likvärdigt sätt, utan vi har en extrem skillnad inom de här generationerna. Uh, så det är väldigt viktigt att hålla isär, när vi pratar om en generation, att det finns väldigt, väldigt många olikheter. Och till exempel också om man pratar om den yngre generationen som då går under beteckning generation Z, så finns det nog ingen mer heterogen generation än den gruppen, just för att de haft tillgång till internet och all den information, som finns tillgänglig där. Någonting, som också är intressant för att förhålla sig till, det är ju faktiskt att vi går igenom olika faser i livet. Varje fas har ju sin specifika sätt att vara, till exempel att man kanske är mer identitetssökande när man är yngre. När man blir lite äldre går man in i en ansvarsfas. Man kanske har familj, boende och får barn och så vidare. Och alla de här faserna betyder att man har mindre tid och intresse för att lära sig mer. Och det är intressant att titta på, när man tittar just på de yngre och de äldre, att man faktiskt har mer tid för att lära sig. Och lite grann som Ulli pratade om förut, att det finns mer tid för att faktiskt eh, utforska och se vad det handlar om, Men kanske mitt i livet så har man inte riktigt tid med det, för då är det så mycket annat, och det ser man också på digitala beteenden, att ofta är det så att det man har lärt sig när man är ung framåt, eh, någonstans 20-25, så för man med sig det in i en fas, när man har väldigt mycket annat i livet och är ganska nöjd med de beteendena, och sen börjar man utforska igen. Eh, och Jag tycker det här är spännande, för när vi studerar unga, det här hör man ju ganska ofta, Tycker det här är lite roligt. Första gången jag hörde om någons mamma som gått med i Facebook blev jag helt chockad, sa i 16 år. Det här är några år sedan. Jag illustrerar med en bild på min egen mamma. Och jag noterade när jag letade upp den igår, vad jag själv hade skrivit till henne, när hon hade faktiskt lagt ut sin första profil. Duktig du är, har jag skrivit med en smiley. Det var inte speciellt trevligt. Och den här inställningen finns ju till äldre och nätanvändning. I ett forskningsprojekt som jag gjorde i Skottland, så uppstod den här situationen, som var då lite Omvänd. Där sitter då mormor framför datorn och hon håller på med Facebook, medan hennes barnbarn hemskt gärna vill läsa en bok, men det hade inte mormor tid med. Så att det finns absolut hela tiden olika perspektiv och olika vinklingar på hur vi beter oss. Jag vill också prata lite om skärmtid, som Ulle gjorde, för att jag tycker också att det är ett väldigt problematiskt begrepp. Skärmtid handlar väldigt mycket om att mäta tiden, inte vad man gör innehållsmässigt. Så att det är ett väldigt förenklat sätt, lite grann som att använda generationsbegreppet. Och precis som också Ulli nämnde, så är det väldigt intressant att titta på när det kommer nya tekniker, att det nästan alltid blir någon form av rädsla eller man blåser upp det till att det skulle vara något farligt. Det här är från ett uppslagsverk från 1980 och som ni ser, om ni kan se där på skärmen, så varnar man för att läsa böcker, för då kan man ju få gamnacke och man kan skrumpna ihop lite grann, för då är man minst inte ute och rör sig. Uh, och det här är ju spännande, för varje ny teknik för med sig olika typer av rädslor, som man måste förhålla sig till, och det är så vi människor funkar. Vi är rädda för det nya, uh, vi säger nej till det nya, för att vi inte riktigt vet hur det kommer att bli. Det är det normala för människor, att vi inte tycker om det nya, så det är helt självklart att vi har den upplevelsen. Men jag skulle bara vilja liksom gå igenom några saker, som jag tycker är spännande, utifrån mina projekt, som jag har tittat på. Och dels är det det här, som många äldre brukar förfasas lite grann över, att unga är ständigt stimulerade. Man kan föra där att, ja minsann, på min tid, och hade jag minsann tråkigt också. Det är nog nyttigt. Uh, och det här för med sig vissa saker, självklart, uh, hur vi förändras som människor i våran förväntan av samtiden och förväntan på framtiden. För tittar man då kanske hur det var tidigare, så var det så att man var tvungen att vänta. Uh, man kanske ville ha någonting, uh, det tog lång tid innan man sparade pengar, innan den kanske kom till butiken. Här har jag tagit ett exempel på en LP-skiva. Uh, man var liksom van att vänta och förhålla sig till att allting inte hände här och nu. Och när vi liksom blickar lite grann framåt då, vad som skulle kunna hända, eh, så Ska vi se om jag får fram min bild där? Verkar ha låst lite grann här med tekniken. Sådär, eh, tack. Eh, så är det ju så att om man tittar på de unga, eh, så går det ju fruktansvärt snabbt nu. Eh, den nya digitala tekniken gör att vi hela tiden ökar våra förväntningar och Teknologin gör att vi också förändrar väldigt många andra sätt i livet. Och det handlar inte bara om tekniken, det handlar om saker eh, i gemen i samhället. Varför ska jag till exempel vänta i en butik på någonting? Jag förstår inte det, för jag är van att få någonting omedelbart. Varför ska jag behöva vänta till nästa lektion? Jag kom ju på precis just nu hur jag skulle lösa den här matteuppgiften, som jag hade gjort eh, lektionen tidigare. Jag förstår inte varför jag ska vänta till nästa lektion. Det för med sig väldigt, väldigt mycket nya sätt att vara som människa. En annan sak som har hänt är också att unga är mycket duktiga på att göra allt samtidigt, som vi kanske också tycker är jättekonstigt, vi som kanske är mer vana vid att nej, gjorde man en sak, så gjorde man en sak i taget. Så barn och unga som till exempel sitter och lyssnar på musik, och läxor och ser bilder samtidigt, så kan vi nästan inte ens förstå hur de kan lära sig. Och ett framtidsexempel på det här det är då spännande, för när jag var på Microsoft bland annat och tittade på hur ingenjörerna jobbade där, så satt ingenjörer i hela världen och jobbade tillsammans i program, som funkade nästan som spelprogram. Alla sitter och snackar samtidigt och man utvecklar produkter och för en äldre som sett och lyssnar på det här, så är det nästan helt omöjligt att förstå, hur man kan man arbeta på det sättet? Uh, ett sista exempel är också hur vi tar till oss information. Och det intressanta när man tittar just på den yngre generationen det är att man övergår mer och mer till att titta på visuellt material och att man lär sig på det sättet. Och det här är också stor skillnad mot hur vi tänker att vi har gjort, det här att vi kanske var tvungna att söka upp Framförallt kanske via uppslagsverk, där man liksom hittade den informationen som man ville. Någonting som vi ser i våra studier då, det är att det händer någonting med människor och det är ju det här att man tittar och känner mycket mer när man ska lära sig eller avgöra saker och ting, snarare än kanske läsa och eh, tänka. Och det här är också någonting som man kanske som äldre kan tycka är konstigt, men det är sätt och saker som händer med människor i och med den digitala tekniken. Så lite kort, vad betyder det här då? Jag tycker att det är väldigt intressant att ha följt internets utveckling. När internet kom så pratade man jättemycket om informationssamhället eller kunskapssamhället och man lyfte verkligen vitsen med internetsamhället, att vi skulle få tillgång till väldigt mycket kunskap. Men vad är det egentligen som har hänt? Ja, jag skulle säga att vi har fått ett relationssamhälle, för människor är sociala, det är grunden för att vara människa, att vi hela tiden söker relationer. Och med hjälp av digital teknik har vi kunnat faktiskt skapa mycket, mycket fler och mycket större sociala nätverk. Vad jag ser i våra studier så skulle jag kunna beskriva samhället snarare som ett rekommendationssamhälle idag, där nästan ingenting vi gör, om vi ska köpa en produkt, eller om vi ska, vad vi ska på oss i skolan dagen efter, så tittar man vad andra tycker och tänker man litar mer och mer, lutar sig också mot vad andra människor säger och tycker, så att vi har fått någon form av rekommendationssamhälle i något som vi normalt brukar kalla det individualistiska samhället, så digital teknik har faktiskt lett till att vi är mer sociala än någonsin. Och även när man försöker förstå hur digital teknik inkorporeras i våra liv, så kan man gå tillbaka till 60-talet, när medieforskare pratade om att media i framtiden kommer att bli en flängning av kroppen. Uh, och det vi ser idag är väl snarare ännu mer, ännu mer djuplodande, tittar du på unga, så skulle de, de gör ingen skillnad på det digitala och livet utanför det digitala, det man brukar prata om som IRL, in real life, uh, för det digitala är precis lika viktigt för dem, som det som sker utanför. Så när vi kanske ber dem att nu får du sluta spela, eller nu får du lägga ifrån dig telefonen, så har det en mycket större betydelse än om man kanske säger det till någon som är lite äldre. Jag är ju kulturantropolog och jag jobbar jättemycket med kulturfrågan för att förstå hur det påverkar oss. Kulturella normer och regler är ju liksom anledningen till att vi beter oss på olika sätt. Och man brukar prata om kultur som antingen en tvångströja eller en stödkorsett. Och jag skulle vilja använda det eh, begreppet kring kultur när man pratar om digital teknologi. Ska vi se det som en tvångströja eller ska vi se det som ett stödkorsett? Eh, jag anser att om vi ser positivt på ny medieteknologi och också accepterar allt som vi kanske inte förstår och hur digital teknologi förändrar oss som människor eh, så kommer vi ha en mycket öppnare eh, inställning och ha mycket lättare för att lära oss och ta till oss det nya än att vi sätter upp den här skyddsmekanismen. Eh, jag tycker ändå att det är det är oerhört viktigt i tider när vi pratar om AI, och att allting kommer att AI-fieras i samtiden, att vi också tänker lite grann på vilka är det som sätter upp de här systemen? Hur mycket tänker de människa, när de eh, kodar algoritmer och så vidare? Så frågan om att ha människan i centrum är ju oerhört viktigt i en framtid som blir allt mer digitaliserad, och jag hoppas verkligen att vi kommer se det, att just de humanistiska aspekterna av att vara människa kommer bli mycket viktigare. Men som antropologen Thomas Hylland Eriksson har sagt, förändringen är en del av vardagen, inte ett undantagstillstånd. Det är ju så det är, vi får omfamna det och försöka förstå så mycket som möjligt, för att då kommer vi också få en lättare tillvaro. Men min sista bild är ändå en bild från tecknaren Berlin, som jag tycker är fantastiskt bra, där han pratar om, vad fan, sitter du och tittar på en kille som spelar dataspel i datorn? Ja, han är skitbra och han tjänar miljoner på det. Ja, men en enkel fråga, varför spelar du inte själv då? Ja, en enkel motfråga, varför tittar du på fem milen från Holmenkollen? Jag tycker den ganska bra summerar det här med olika generationers förhållningssätt till digital teknologi. Tack för mig. Stort tack, tack Katarina. Det är ju alltid lika trevligt att lyssna till. Jag har gjort det flera gånger och jag tänkte ta vid där, där du slutade här, med skillnaden mellan generationer, mm. och kanske fråga, vad är den största skillnaden? För att jag har ju hört dig prata om barns och ungas internetanvändare och du är inne på det nu också. Men vad är den största skillnaden i hur man hanterar det här, mellan barn och unga och, och äldre? Jag skulle säga så här, att... Den största skillnaden är det som jag nämnde, att de är ju födda i den miljön. Alltså jag skulle säga att när man pratar just digitala beteenden, för du kan ju ha plockat upp jättemycket jätte beteenden, som även de unga har gjort, skillnaden skulle jag egentligen säga krast. det är att de unga inte har en referens till ett samhälle utan internet. Det skulle jag säga är den absolut största, och om man då tänker hur det är att vara människa, och man tänker hur det är att leva, så är det ju en jättestor skillnad att man inte ens kan föreställa sig att jag inte bara kunde googla upp den information jag behövde eller eh, på kartan vart jag ska någonstans eller vilken busstid, alltså, jag skulle säga att det är den största faktiskt. Är det en fördel eller en nackdel? Eller är det bra eller dåligt? Går det att säga så att, att vi som är lite äldre då kanske har referenser till en tid innan internet? Ja, ja, utifrån mitt perspektiv som att förstå samtiden, förstå hur samhället förändras och så vidare, så skulle jag såklart säga att det är en fördel att kunna liksom jämföra. Mm. Och det tror jag det handlar oavsett vad man pratar om. Nu pratar vi om upplevelsen av internet och digital teknik, men det är alltid en fördel att kunna jämföra. Det är ju samma om du reser olika kulturer, att du bättre förstår ett beteende som vi har, när du kanske får perspektiv, för att andra gör på ett annat sätt. Mm. Så det är klart att ha jämförande perspektiv, det är alltid bra. Så att det kanske snarare är så att de unga skulle behöva umgås lite mer med äldre, för att också förstå var vi kommer ifrån och vad vi har för, varför vi har de perspektiv som vi har. Mm. Du pratar lite också om ständig stimulans och ett överflöd av saker att göra och att vi även umgås och bygger relationer på nätet. Eh, och Det kan ju kännas lite, lite överväldigande, tänker jag. Och, som jag förstår det så är det kanske lite det som vi äldre har lite svårt att förstå. Finns det något sätt att hantera den stressen, eller vad det nu är man känner för det här? Finns det någon quick fix, liksom? alltså jag tror, för nu, precis som Ulle pratade om tidigare, att man själv försöker lägga upp något sätt att förhålla sig till vad vill man... Eh, vad hinner man med? Vad tycker man är intressant? Man kanske kan fokusera på att hitta något intresseområde, en intressegrupp, om jag gillar odling, om jag gillar att ha höns, eller vad det nu är, att jag hittar olika sammanhang, där jag också kan kanske träffa lite nya människor, för det kan ju också handla om en ensamhet ju äldre man blir, eh, och där kan ju faktiskt nätet eh, ge jättemycket tillbaka. Um, så att jag tror att man, man ska nog inte känna någon stress. Många unga känner ju snarare stress för de ska ju också kanske lära sig för att kunna hantera en yrkesverksamhet framöver och så vidare. Det kanske man inte behöver riktigt göra som äldre. Om man hittar de sätt att leva också med hjälp av digital teknologi som, man känner sig, som det känns tillfredsställande, då är väl det Jättebra. Mm. Så börja i behovet också. Men, men en sista fråga om det här med stressen då, om man, om man upplever den stressen. För att det kommer ju rapporter om att även unga känner stress, trots mm. att de då, då hela tiden har eller fötts in i det här digitala, och ja. det är ju rapporter om psykisk ohälsa, och, mm. och så där. Men vad, vad bottnar den i då? Nej, men jag tror, där, där, utifrån våra, mina studier som vi har gjort, så kan man ju se eh, att det verkar som man går åt två olika håll. Antingen så blir man jättestressad och känner att jag måste hinna med och se allt och liksom förstå vad som händer, och sen har vi en grupp som börjar eh, välja bort mm. internet, Ta bort till exempel TikTok-appen, för att man känner själv att det blir för mycket. Eh, så att det verkar som att, å ena sidan sker en digital normalisering, där man börjar veta, vad mår jag bra? Hur ska jag använda digital teknologi för att må bra själv? Och sen har du den andra gruppen, som då eh, på något sätt fastnar in i, eh, och framförallt den nya eh, teknologin, till exempel TikTok, är ju extremt beroendeframkallande, om du inte är tillräckligt stark kanske och kan säga, när jag tar bort TikTok-appen, eller jag ska bara titta en stund per dag. Eh, så att det finns en, ett, ett väldigt, väldigt starkt begär av att använda de här olika teknologierna. Mm. Mm. Så lite, utgå från ditt behov, bli inte stressad av överflödet och försök att mötas över generationsgränserna och vara glad för att vi har en referensram för, till tiden ja. innan internet. Och så på motionskläderna. Ja, precis. Ja, precis. Stort tack Katarina. Tack.